Jag ska bestämma vinkeln V. Så Först så bestämmer jag hur stor den här vinkeln är. Jag vet att en sån här tårtbit är 90 grader. Så 90 grader minus 40 grader Det är lika med 50 grader. Så den här delen här den är 50 grader. Och Den här halva cirkeln den är 180 grader. Så vinkeln är lika med 180 grader, adderat med 50 grader, lika med 230 grader.